Välkomna tillbaka till en helt ny video på kanalen. Jag hoppas att ni mår bra där ute i stugorna och att ni är riktigt taggade för säsongen. Det är jag. Det är äntligen lite sommarvärme ute och vad passar inte bättre då än att åka ut och testa de nya däcken som jag satte på i förra videon. Har du inte sett den videon så kan du gå in på kanalen och se den när jag och en polare Martin byter hoj. Eller byter däck på hojen. Jag har hittat en gammal 360-kamera hemma som jag tog med mig ut idag och ser om den funkar bra helt enkelt. Det är lite skav på vissa delar utav linserna. Så att jag vet inte hur ljusinsläppet är, men jag tänker att vi provar, ser hur det funkar och ja, se om den får följa med mig vidare på turer eller om den får stanna hemma. Just det. Jag är ute idag och testar Stegras nya funktion. Den här round-funktionen eller vad det heter. Alltså där man helt enkelt sätter 2 waypoints och får en runda. Så får man välja då hur många kilometer man vill att den ska vara eller hur många timmar man vill att den ska vara och i vilken riktning den ska vara. Jag tycker fan att det blev riktigt bra. Bra gjort Stegra. Jag tänker att jag klipper in en liten bild här eller en liten förklaring i hur man helt enkelt gör när man planerar den där rutten. Men för mig som bor i centrala Göteborg eller inne i Göteborgs stad så tar det ju en stund att ta sig ut till grusvägarna. Och det är väl det negativa med att bo i storstad. Det är hur långt det är till gruset. Men ja, vi testar väl så får vi se. Vi ses längs vägen. Då ska vi se. Kommer man förbi här eller? Ja, det gör man tar med fasen om man är lite försiktig. Kolla. Ingen aning om vart man kommer ut. Men det där väl ge sig. Vilka goda vägar. Här ser man att det är hästar så man kanske får ta det lite lugnt. Det står också lite sådana där. Ja, det var bara en liten kattis. Då är vi ute på gruset då. Äntligen lite grus. Fan, det är fint här i Göteborg ändå, eller Mölnlycke, eller vad heter det? Hällesåker. Får man lite dialekt också, fan vad fint. Stopplikt, inte att förringa. Jag har ingen aning om vart det är. Jag har åkt av Stegra-rutten, men jag vill testa och se vart jag kommer någonstans. Det ser ut att vara riktigt goda vägar här alltså. Fint längs sjön här. Hus. Privat tomt. Ska vi inte hälsa på?
alla vägar. Whoops. Kommer till en gård och då är det respekt som gäller. Och grus igen och grus igen. En grusväg om dagen är bra för magen. Alltså Sverige, du är så vacker. Du är så vacker, Sverige, du är så vacker. För en god liten detour här då. Kanske kommer ner till vattnet, man vet. Höger, väster, höger, väster, höger, väster. Det får bli höger. Oj. Alltså jag vill ju vara ascool som alla de här Adam Rayman och Chris Birth och alla och bara brassa över det här. Men jag är inte där. Jag kan inte riktigt det där än, men jag vill lära mig. Så att då kanske vi ska ta det här och nu. Ska jag lära mig det här eller? Nej, det gick icke. Där står den så fint på min hasplåt. Men hojen är snygg i alla fall. Hur ska vi lösa det här nu då? Ja. Vi får väl bara lösa dig. Så. Inte riktigt där än känner jag i att lyfta hojen över sina grejer. Jag måste öva lite mer på det. Nu njuter vi. Om jag ska vara helt ärlig, 890 är kanske i det absolut minsta laget för mig, eller vad säger man? Jag kan inte gå mindre. Skulle egentligen behöva en lite större hoj kanske, men jag tycker att det här det duger för mig. Jag har testat 1250 GSA. Jag har testat 1290 SAR. Och 1290 SARen är ett FKN monster. Men
Vill man ut och busa till skogs så är den ibland lite stor. 890 är ju då perfekt. Den väger ju ganska mycket mindre än vad 1290 gör. Jag är så sjukt nöjd med den här 890 alltså, men det är vissa gånger när jag står upp. Jag ska sänka peggarna. Fotpeggarna ska sänkas. Jag har redan höjt styret. Jag har ju 40 mm styrhöjare. Med tanke på att det är lite över 2 meter lång så är ju egentligen inte MC-livet någonting för mig, höll jag på att säga, men det finns ju inga elitidrottare inom MC och eller det finns inga elitidrottare inom tvåhjulingsidrotten som är i min längd. I alla fall inte enligt min uppfattning. Bil! Det har vi alltid, när jag är ute och åker med polarna så har vi alltid det som en rolig grej. Så fort det kommer en bil så skriker alla bil! Så även när man åker själv så skriker man bil! Så alla ni som kör hoj och ser det här, som inte har en adventure-hoj utan har en sporthoj eller custom eller kafferacer eller en vad det nu har för någonting. Alltså åk och låna en hoj, det kanske är dumt. Nej. Jag provkör en hoj, jag tänker om man välter. Man kan ju köra försiktigt. Det är väldigt svårt att köra försiktigt. Men ni kan ju i alla fall åka och prova en hoj. Åk till er lokala MC-handlare så åker ni in och provar en KTM 890, en Tenere 700, jag vet inte, Affe, Africa Twin. Och så kollar ni, har de grusdäck? Ja, det har de. Så åker ni ut och testar och kör lite grus. I början kommer ni vara livrädda och tycka att det är riktigt läskigt för att hojen går lite så här. Men så fort man börjar bli lite bekväm och så fort man börjar hitta liksom sin nivå eller sina gränser så kan man fasiken prutta på alltså. Som ni ser på mina videos eller som vi har sett under dagen så jag är inte ofta över alltså snitthastigheten. Jag och polarna har räknat ut det där, shoutout till dig Alexander, att oavsett hur fort man kör på de här grusvägarna så är det så många segment som gör att man kommer ner i hastighet som i sin tur gör att medelhastigheten blir otroligt låg. Så att, vi räknade ut det här någon gång att när vi hade kört tätt Sverige runt Vänern så tror jag bara medelhastighet låg kanske på alltså 30, runda slänga 30 km i timmen. För att det är så många segment som gör att du kommer ner och kör kanske allt mellan 15 och 42 eller 15 och 45. Och sen kommer du upp på de här fina raksträckorna som jag haft idag. Och då kommer du upp i en hastighet om kanske, säg att du kommer upp i 70-80. Ibland kanske lite över det. Absolut inte över det. Det fattar vad jag menar. Så ja. Det blir så. När man blir mer bekväm. Då ökar man hastigheten. Men då kommer också... fan. Ut och leker. Vi vänder. Kör in där. Jag vet inte vad det är för väg. Det finns inte ens på Stegra. Stegra, kom igen nu. Oj! Det var ingen som såg det där. Här har det varit grabbar eller tjejer inne och busat förut, ser jag. Jag ser era spår. Där har de inte åkt upp. De har nog gått ner här, tror jag. Vi testar att gå ner och se vart vi kommer. Nu säger min Stegra, vart är du någonstans? Och det säger jag till mig själv också, för att här kommer jag inte vidare. Och någon crosshoj har jag inte. Så att jag vänder här.
Väldigt konstigt hur de gör de här vägarna ibland alltså. Vad är det här för väg? Den bara tar slut mitt ut i ingenstans. Men fuck vad det är kul att åka hoj. Vi tar en liten paus här eller? Snacka lite. Vi gör det tycker jag. Det kan vara så att folk faktiskt stannar här för att typ sova tält eller något. Om de är tättare och kör runt. Det ser ut som ett litet fireplace där. Ja, här har ni den. Ni har sett den förut. 890 Adventure R. Med Motor Pro Works wrapping kit på. Som jag är väldigt nöjd över. Jag ska byta ut bakskärmen där bara. Det står ett annat namn under över 27an där. Men jag är väldigt nöjd. Väldigt, väldigt nöjd. Jag såg en grej här som jag blev lite sugen på. Och det måste vi ju testa. Vi ska ju testa allt. Allt ska testas. Japp. Ser fortfarande vägen. Nej, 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 nej. Nej, inte vatten. Och även nu då. Tänker vi kör ner där, vänder där. Nej, vi vänder där uppe. Det blir alltid problem att köra ner någonstans. Kommer vi upp där? Ja, det gör vi. Fitta! Så får man inte säga. Åh! Ja, det går bra. Vi får se om vi får upp den här då. Hepp. Det var inga problem. Hallå gubbar. Så här var det. Jag slog i den där. Och då blev det så som det blev. Det gör ju ingenting. Kör vi igen. Nej, inte igen. Jag fick inget tag med vänsterfoten. Wow. Nu är vi uppe. Fan vad gott det är när man gör såna grejer. Man lär sig. Ingenting är trasigt, men man lär sig alltid något. Okej, nu är vi på min favoritväg. Man kommer till grusvägar runt om i Göteborg. Den här vägen heter Stamvägen. Jag vet att det är många som säger att en duktig kock avslöjar aldrig sina recept. Nej, jag är ingen duktig kock. Och jag är ingen duktig reseplanerare heller, utan det är Stegra som har gjort det här för mig. Stamvägen heter den här, ligger nere vid Kungsbacka. 70 sträcka. Där det är bra grus och bra liksom, om man vill ha en grusväg så är det en perfekt väg att åka. Jag tänker att ni får hänga med hela vägen, så kör vi. Och till er som ska börja köra grus, börja med att ligga på rätt sida. För när ni kommer i vänsterkurvor, högerkurvor, så vill ni ligga på rätt sida. Och ibland så är det ganska svårt att ta sig över det här mittensegmentet som ni ser här. Alltså det segmentet som jag ligger i nu. Det här kan ofta vara ganska poröst och svårkört. Många tycker att det wobblar väldigt mycket när man ligger i det här mittendelen här. Så att försök att hålla till höger, ligg i ert spår och hitta
hitta chanser till att gå över i motsatt spår om det är så att ni behöver det på grund av vattenpöl eller cyklist eller vad det nu skulle kunna vara. Och då hittar man helt enkelt sin plats där man vill gå över. Och enligt mig, nu är det här bara min åsikt, så brukar jag alltid gå över i toppen av en liten backe eller en liten vad ska jag säga, lite förhöjning. Så här till exempel går det ju upp och sen går det ner. Då brukar jag gå över i toppen, för där är hojen som lättast. Och då blir det helt enkelt lättare för mig att gå över. Det är min personliga åsikt. Ni får göra precis som ni vill. Men testa er fram. Men på sådana här ställen så kan det ibland vara lite lurigt att gå över. För att här blir det ganska poröst och hojen liksom kopplar fram så här. Nu gjorde jag lite extra bara för att det skulle synas. Så försök att ligga i ert spår. När chansen finns, gå över på motsatt spår. För att kunna möta eventuella hinder och så vidare. Och här går vi tillbaka för att det är en högerkurva och då vill du ligga på din sida. Och när du möter, när du kör grusvägar, håll till höger. Du vill inte möta en bil och ligga till vänster på grus. Jag säger bara det, du vill inte det. Så ligg till höger, släng ut bakänden istället. När du väl har blivit bekväm. Jag är lite mer obekväm med att slänga ut vänstersidan. Men det är klart det går. Samma här, ligg till höger. Du vet inte hur fort mötande bilar eller motorcyklar eller vad det än är kommer. Kör du på tätten, håll dig alltid på din sida. För det kommer cyklister i motsatt riktning. De kan hålla mycket högre fart än vad du kan. Då vill du inte krocka med någon för att du ligger på fel sida. Så tips till er som är ute och åker alla de här grusvägarna. Håll er på den sidan som ni ska i färdriktningen så att säga. Men här på stamvägen då, precis som jag har pratat om, så finns det mycket så här goda småvägar man kan ta. Man kan åka in, det finns lite olika sådana detoursvägar. Nu har det vuxit upp här som fan. Men förra året var det inte så här jämväxt, då kunde man köra över det här. Och upp igenom där. Men det tänker jag att vi skiter i då. Och som ni ser, ni som planerar att åka hit och åka stamvägen, det är en del hästhovar här ser jag i backen. Nu är ju det här en bilväg så att det är väl inte de som ska vara här, utan det är vi som ska vara här. Men ändå, man kan ju ändå visa lite respekt ibland. Sjukt fin väg. Det är lite sjö här. Väldigt fin. Hårt packat grus. Alltså alla de här vägarna, jag vill bara testa, jag vill bara se lite grann vart kommer jag någonstans. Vad har vi för gött liksom? Utforska lite, det är ju tvåvägsspår här. Vilket gör att i Sverige så är det godkänt att åka. Så länge det inte är single track så ska det vara godkänt att åka. Och det här är ingen single track, det här är double track. Så att här går det att köra med. Nu börjar vi väl mer eller mindre komma in på terrängspår. Och det får man väl inte åka på egentligen. Och nu ser jag inte längre vägen. Så här tänker jag att vi ska vända.
Vilken god liten väg. Förbannat gött att vara ute i naturen och köra lite. Wow, där var det djupt. Säger det igen, Mitas Enduro Trail XT Plus. You made me do it, bro. Ah! Härligt! Samma här, ligg till höger. Dold kurva, du ser ingenting. Du vill inte möta någon. Och sen får panik och gå över. Här kommer det lite gående, då får vi gå över. Hade det varit ett mittensegment där nu så hade det varit jobbigt att gå över kanske. Men nu var det inget. Så det var enkelt. Tur för mig. Här har vi nästa fina grusväg i Göteborgsområdet som jag rekommenderar er. Det är Baltsaredsvägen. Jag tror inte det är så. Baltsaredsvägen. Hårdare packat grus. Inte lika svårt för det som vill testa på grussegmentet. Mycket bredare också. Vilket gör att det är otroligt mycket lättare att möta fordon eller att helt enkelt leka på vägen för att du kan testa de här mittenpartierna. Det finns 2 mittenpartier. Ett här och ett där borta. Så ta er ut. Även ni med streetdäck, ta er ut. Testa en grusväg. Ni kommer att stöta på grusvägar längs vägen på era resor. Och då är det ganska trevligt att känna sig trygg på dem. För er som tycker att det är lite roligt och accelerera lite och testa på. Nu såg ni att jag precis låg på 5:an. Men det brukar nästan aldrig ligga över 4:an oavsett hur fort det går så att säga. För att jag vill alltid ha momentet. Jag vill aldrig att liksom, det ska bli den här kedjerassel situationen där jag har för hög växel. Utan jag vill alltid ligga på en lägre växel som gör att jag får moment i hojen och att jag helt enkelt kan släppa ut en liten bakända om jag skulle vilja göra det. Så nu ligger jag på 4:an och jag känner att jag har bra driv i hojen även om jag ligger på en hög växel. Skulle jag vilja få lite mer driv, då går jag ner till 3:an och så får jag ännu mer bit. Eller ännu mindre bit eftersom att bakdäcket försvinner. Jag inser nu att jag har legat på Traction Control 9 under hela den här turen. Och det är ju så mycket Traction Control det går i rallyläget. Så nu klev jag ner till 5:an. Kanske till och med ska gå ner till 4 för att få min bakande och släppa lite. Det finns säkert många av er som kör grus och är duktiga på att köra grus som kommer säga så här: jag håller inte med om det där, jag håller inte med om det där. Men de här små tipsen som jag har gett nu är i alla fall mina personliga preferenser när jag är ute och kör grus. Även där jag har lärt min sambo och hon tycker att hon har blivit väldigt mycket bättre på att köra grus. Det är inga jättestora grejer, men det är lite små tips. En sak som jag glömt säga, som jag tror att alla kommer hålla med om, som jag kanske till och med kommer få lite extra tumme upp på, det är att jag säger stå upp. Ni kommer att tycka att det känns obehagligt i början. Hojen kommer att älska er om ni ställer er upp och låter hojen gå istället för att det är ni som bestämmer. Så är det hojen som bestämmer.
Och det är alltid mycket bättre när man kör grus. Att låta hojen bestämma. Max 4. Håller på din sida. Stå upp. Lita på hojen. Ja, vad finns det mer? Ni som är duktiga på att köra grus och ser det här, ni kan väl lägga en liten fin kommentar om vad ni tycker. Helt enkelt att man borde tänka på när man är ute och kör grus. För det som jag har sagt nu är väl det som funkar för mig. Så där då är jag alldeles strax hemma. Efter en, ja men det blev väl typ, kan det blivit 8 mil kanske. Jag stod till sört 6,5 på Stegra, men jag pausade den efter en stund och satte igång den igen i början där. Så ja, så jag har kört drygt 8 mil kanske. Och ni har fått följt med på lite grus, lite skogsvägar, lite asfaltsvägar, ni har fått lite tips och tricks. Ja, vad mer ska jag säga. Tack för att ni tittar på videon. Ge mig gärna en tumme upp. Prenumerera på kanalen om du tycker att det är kul att följa mig. Men det är väl på grund av er jag gör det här antar jag. Så vi ses i nästa video. Den kommer upp alldeles strax. Då blir det något spännande. Ja, ses och hörs. Hej hej! Sun coming up on a rusty tank, map in my pocket, no need to think. Nobby's humming on a county line, chasing a feeling I can't define. Dust in my mirror, sky wide.